Yes. Einlaun. Sikken et fantastiskt hosgott. Det nekkar som inne her som ikke fengar hva einlaun er? Jeg tror jeg har hånden opp, men det jo snart. Det genialt initiativ her på en som ungdomsløsland har funnet på. Og vi har langt gå over i en jade. Bjørkvind har lyst til å røde det vel. Og vi har hatt et tverr igjen, så var det under rapsen her på en til å ta seg om høyre godstrøtta. Edla? Ok, anker vær i godstrøt. Så, og sørste vikskiftet så hadde vi så kjent en hade vi en gestatellare så ta hade vi inte ett helt tema på samma matta men vi skulle ha det åter i kväll och det är ordentligt spännande och vi skulle ta oss om biblarna en ölig entusiasm här i kväll det är bara mäste vibrationer här vi skulle ta oss om biblarna i kväll ja tack sådan Biblian, hon är den viktigaste boken i åkara livet. Och tar man ungor, jag vet inte, och det är akkurat lika som tar evar ung, ta kan Biblian vara lödsindor ring, skilja vid kvart. Och det är inte för en är för ordentlig av Bibelskola. Att i ordentligt lärde, Biblian, hon är så rävlig och cool. Här ständer så otroligt när jag väckte ut och men jag också, kjallt om tid inte är av Bibelskola, så också att jag skulle gå sig för möjligheten till att skilja Bibeln bättre. Och det är det som jag också har att ta sig om att Louis ta sig om att det är flöjre, men jag är att lära för att ta sig om utfallet. Så jag också är arvig för att ta sig om syndemorgon. In i Bibeln så också är för att ge var några fakta om Bibeln att jag akkurat som Bibeln hon blev lugga som inte skriva i jar eller för den eller för touch arrangerande hon blev faktiskt skriva för eller hon blev samla för nästan för under 1200 arrangerande med omkilda 1800 arrangerande här alloy men Bibeln ta som man häver här bant som jag har nu digitalt för mig innehållet är det samma mer där man realiga väl har en fysiskt ösne så det snä som papper vi bind bok och biblian eller biblian tar kemer av det griska ordet biblios och mestur en bok simpelthen och så är det vi ser ofta biblia eller biblian och det griska ordet biblia det är simpelthen bara flertal att det är böcker. Och egentligen är Bibeln en samling, vi säger att det är en bok, men hon är en samling av ögonen och en imisk bok. Och Bibeln tåsar östning om sig till det ångtna hörs, kanske att det är ångtna talar, eller så säger man skrifterna. Okej, skrifterna, vad är det? Till östning, Bibeln. Så det är imisk namn för Bibeln. Bibeln, hon beständer av två månpastorn. En nya testamentet och en gamla testamentet. Och det gamla testamentet kommer först. Och här är det nya och tredje imiska böcker. Och i nya testamentet är det 22 imiska böcker. Och alla dessa här 36 böckerna tar utgör alltså det som vi säger är Bibeln. Och som sagt, gamla testamentet, nya och tredje böcker. Och så delar man böckerna i imiska kategorier. Allt är inte akkurat lika. Det är första fem böckerna. Går jag det här? Yes, Mosböckerna. Det är ofta refererat till som loven. Här ständer en rikvo av loven som god gav till Israels folk särliga. Och så det är det fem böckerna här på ett. Och så har vi ett 21 böcker som man kallar profeterna. Det är nog snäga profeter. Går snakka har läst Habakkuk idag. Ja, men Habakkuk är en profeter och här är då 21 böcker som är skriva av imiskon profeten och så är det så 13 böcker som man kallar skriften simpelthen till det som judarna kallar och man kan säga gamla testamentet till den judiska bibeln. Judarna tar bruka gamla testament. Nya testamentet har ju några mindre här och nu ska förklara vad det är. Här är det så 22 böcker och det är första och fyra böckerna till evangelier, fyra imiska evangelier.
så det en søvebok som forklarer litt om sinne søvende, kjatt vi fyrst og samkomne, det samkomne stående, og til apostlesøvende. Og så det 21 brøv, som utsverer til 21 bøker, og så det en profetisk bok som øyter oppbengt. Og etter her, som vi sørger her, etter her papyrus. Papyrus, ta det høyne, så har man ikke papyrus. Så større pastor av Bibelen og særlig av Nye Testamentet, det har vært skrivet av papyrus. Det har vært plantan som man så gjør det om til alt som øyde papyrus. Man leide vatten, og så leide man sin mør, så stod det til, og så leide man sin mør, og så gjør det, så gjør det. Og så brukte man til å skrive av. Og det her så et døme om hvordan man kunne skrive. Det her et gammelt kjell som ble funnet i halvdelen av hver nødvendig andre kjeholdt rus, som var en samling av imenskående om tveholdt rusverden. Vi snakker rævlig av viktig årstallet, tirsdag er det viktigste. Men dette viser litt sin til hvordan det ble skrivet. Det her er parten av Lukas evangelion, kapittel 16, og vers 16-21. Så tatt ble det skrivet. Man skriver bare i større om bøkstaven. Ikke så rævlig at lade lese, men man har ikke noe, så skriver man øyelig tatt, og så fungerer. Så dette er bare for å vise, og gamle testamentet ble skrivet kynne, og parstet noe som heter øyne, det var seie kynne, eller neide kynne, eller akkurat så var det her på. Men på pyrer, det ble bare lød som det bedre, til at det spiltes ikke lykke latt. Så for å gjøre, Bibelen, hun skriver i vårt togjerskøy oppe om noe først, 1400 til 1500 år. Det vil si, fra omlai år 1300, 1400 til år 100 etter Krist. Så det rettelige, det svære til fra år 500 til cirka nå. Det her togjerskøy, så øya brått det. Det skriver om ivor fjørete imenskående person. Så vi deler cirka ganska fjördefall. Det är svårt att allt vi har bönt skriva och en eller skriva och i dessa bibeln. Och allt på en eller annan måte handlar om det samma. Så det är inte akkurat lika det samma, men lika som det här pojkar allt emot det samma. Vad var det som ser som skriver här? Jo, det var mellan konkur, David konkur, en lakne som är Lukas, fiskemän, pätorärer, en hirar som passar och säger till dömes, ja, ösnen har David konkur, skriftlærer Paulus, tjänare Nehemias, tottlare Matteus och så nekve profeter. Så det var öjan ett imisk slö av personen från nekvon imisk om bakgrunden som skriva och alla dessa här böckerna i nödjansmänt och ganska bibla. Så det här är en otroligt komplicerad bok hvis man kan se det sådär. Hon blev skriva att Simon imisk om malen Gamla testamentet är skriva allra största parten är skriven av hebraiskon, det som gödar Tosa. Och Björkvin, han visar en rejbar vid kvars, så då han har lyssnat av hebraiskon, det är mega cool. Och så var det östern part av arameiskon. Och Nya testamentet det är skriva av griskon. Och så huxade jag, men jag har en förska bibel. Ja, det är pura rätt. Och hessa bibeln är här är det simpelthen onkor hever omsett här. Fyra åkon. Till förrest är det att formen, så ögnat Jakob Dahl, som tog ett ögnat biblio, ögnat Victor Danielsen. Och så är det näkvar enska böcker, enska tyngar och så vidare, så vidare. Så tar det här och görs det ett kämpe arbete vid att göra sådana här, vi kunde läsa biblina. Jag är nog så glad för att jag inte har en hebraisk kund, så är man läser från högre till vinstro. Akkurat som ödelse tecknen och allt det här, så är det inte så lätt. Men tog jag bättre så är det näkvar som jag har omsett henne. Till så vi kunde skilja. Det har inte alltid varit kapitlar i Bibeln. Kapitlarna tar kom i år 1228. Det var en ärskebiskop i England, i Canterbury, som är Stephen Langton, som gör det kapitlar. Så det kanske blev inte lättare att läsa. Ja, men kvärst ändå där. Jo, men det ständer i Matteus evangelium, men akkurat som det var inte riktigt att förklara. Så för att göra lättare att läsa så kommer kapitlet. Och 17 och i år 1500 och trus så kommer versen i östnen. Så det skulle vara uppattning och lättare att systematisera biblerna.
Så det är inte allt du väljer till näka som är kommit vid tojne. Så är det näka, ja men för att så bestämma allt det som ska stanna och ge. Vad ger Paulus här och vad ger Lukas och vad ger Matteus och alla dessa himmelska böckerna. För att som bestämma i det. Och hur ger allt det här kommit till? Vi måste göra det gamla testamentet så vet man inte ordentligt. Det är bara till kommande som gjort någon sövna eller gjort någon tojnar. Och man ser om det är 200 år innan Jesus var född så har man alla böckerna i gamla testamentet samlade. Så tar man kom till nya testamentet. Till så att jag skriver under Bibeln här ständigt så är det som heter kanon. Eller kyrkjö rattarlig texter till det första året. Men kanon är inte ett fotografimärsapparat, bara så att du vet det. Det är en sak som man brukade till att mata vid, akkurat som man kan säga, att mata ambo. Man tog mata nökron. Och så tar jag kom till där texter och nya testamentet. Det här var en riktvård, det här var allt möjligt under bröv och allt möjligt är texter. Så hur skulle man bestämma varför, hur skulle Matteus, Lukas, Markus, Johannes och allt det där? Jo, så var det några tjejter, eller några regler. Och med till annan så var det att det skulle vara en apostolsk texter, eller en samverkare till en apostel. Det vill säga att alla tar som hade varit runt om till Jesus, till enda så var det ett låt till Judas svag Jesus. Alla tar ett låt, har blivit apostlar. Så tar du rätt till att skriva i Nya testamentet. Paulus var östen apostel, så tog jag ett näckbröv till honom östen här. Så det var ett kriterium, att han skulle vara apostolskt. Den nästa, det var det att texten som blev valdor, han skulle ha en avvis venue. Det skulle vara en avvis tradition. Och det var det att texten skulle vara lisen och nekvån i muskons samkommon i ett långre tujarskoj. Så det var ett kriterium. Och så var det östen till att man kunde inte bara lära kvart som helst. Det måste vara rätt lära. Det var östen i öliga viktigt. Så den rätta tryckvinn, den rätta läran, det var östen i kriterium. Så var det man kan säga, en domsnämnd som mätte efter, ja men är detta här till rätta eller inte? Är det skövlära eller röttlära? Så, okej, okay, rättlära släppte vi i nödvändigt. Och så till allra sista, till det att det som stod att skriva, det skulle inte vara så specifikt att ingen annan kunde få glädje av det. Det skulle vara markbrötna, det skulle vara vikommande för nekvar samkommer. Så således när kom Nya testamentet blev det sett samman och Bibeln som i sin hållt. Som sagt, judarna tar bruka bara gamla testamentet och det vill säga att ta Jesus levde ta bara gamla testamentet till. Det var inte Nya testamentet och det var inte Bibeln. Så när Jesus levde så refererar han alla tyna till gamla testamentet. När Paulus levde så refererar han ojstnen till gamla testamentet. Och det är ju år 300 och tjejutsrush att man först och förnär hever alla böckerna samlade. Det som vi har biblina i det. Så det är några 100 år, 17 år än Jesus har levt då. Men det var vårt utbrott, allt det är forskjelliga. Vi bibliotexten så tar vår här långt att ta. Det blir bara samlade. Så det är något som har lyst sin bakgrund kvärt biblian. Är för näka. Är uppsvart uppkall här på. Jag vet inte hur jag är i telefon. Jag ska inte dra omkring det här. Tackar det här vi. Kvärt handlar så Bibeln om. Kvärt handlar hon om. Och man kan säga att hon handlar om rattliga näkv. Hon är som sagt. Hon är skriva i vår 1500 år. Hon tojar mest jag så kanske jag. Är runt stretchen i vrönne 4000 år så hon är helt öljanäck. Men vi skulle inte för jocken allt och kvällt bara rolig så att vi ser inte Jesus kom efter. Men vi för att håsa om bara läsliga och ett evigt. Bibeln börjar vi. Vi stod och läser där först och så in när Bibeln kan börja så vi. Ja tack. Hon börjar nämligen vid skapande. Gosse god skapte himmel och hjörna. Så det är en central pastor. Jag bor ibland och berättar om gosse hjörna blev till. Gosse vid som människa blev till. Och vi läser bara några sugor. Så kommer vi in i ett som heter syndafall. Och det har tagit Adam och Eva syndav.
ta øysni ætt man kan seia at hattarpunkt nok så tullja eller rattliga tullja og i bøyblene. Men attan han til så lesa vi om hvordan god gjørte ogna atlan fyre at frelsa menneskene. Og hendan atlanen hon føregjøk noen øyla nekva emiska personer. Hon byrja vi Abraham som fikk en satt god gjørte en satt mala vi Abraham. Så er menn som Moses, som David og profeten alt det her. Bara for at gjøre det ordentlig stått. Men her er det så det her som Bibelen. Hos Guds frels og atlan til menneskene. Og så tar vi komme til Nya Testamentet. Så er det Jesus som kommer her på banan. Og han kommer og døyrer krossen og så det sånn her frelser høymen. Så det er lukket som vi har stått om det som Bibelen handler om. Men for å kunne skilje Bibelen så er det nøyet. Eller, så må man vite av at Gud til. Annars kan du ikke skilje Bibelen. Og du må også trykke at tøyr, eller du må også vite at det er tøyr som skriver av Bibelen tar tro av Gud. Så vi gjør noe om du kan mene, ta man leser en biologibok for jeg tenker til som er døm løyfred også, så leser du ikke som om at det er en kogibok. August skal det komme. Nei, du må lese den på rette måten. Og på samme måte ved Bibelen, så må du lese henne på en rette måte. Og det er til at Gud hever, man kan si at det er en Gud som er til, og det er en Gud som hever atle til som stender hevendt. Og man kan si at hun er et urslit av nøkron som er ferdig frem her av hjørnet. Hon är sann. Hon är baserad på, man kan säga, based on a true story. Alltså hon är skriva av näka som välja för fram fyra nekvon och arrangerande. Men som vet i det stadväck har bruk fyra att höra och leva efter. Man kan säga att högsbåskaparen och i biblinne kan säga stöknen åt vers. Vad vers håller det till er? 5 poäng. Johannes 3:16. Tu så älskar god heimen att han gav sonsoin hin einborna för att kvört han och trura han skall icke förtäpast men hava evigt liv. Och man ordlande lugga som ska koka bubblan nyer kvärt är hövs kui är bubblan till som hon är kui är hon till. Vi så ordla skall ge oss stort referat så är det här er. Att du så älskar i god höjmen att han gav sonsen i sin ögonbörna. För jag fört han och tror att han ska inte förtäpas men häva övrigt liv. Det är tjattnan i Bibeln. För har vi skrivit Bibeln och för? Vi tar sig om att det var över 40 imiska personer som hade skrivit det här 36 imiska böckerna som är i Bibeln. Så det här svärdet här var vi som så långt om. Men kvui här var det skrivande. Kvart var enda målet vi att hon blev skriva. Jag menar, hvis vi bara huxar rent logiskt, har jag anker skriver akkurat så och lugga som gev det ut till honor att läsa och sånt och sånt. Så är det tog att vi kommande vill förmittla en boskap. Det är öliga skjoldan att man skriver när man skriver bara för stortlöggar. Alltså man vill säga att man skriver ett messenger till tågen eller en sms på eller sänder där ett snap eller jag vet inte vad det är, sänder till tågen. Så är det tåg att vi kommande vill förmittla något till. Antingen vill vi kommande lägga som ser något viktigt och viktigt eller vill vi kommande bara ha den uppmärksamhet. Först att lite snappen är bara, alltså okej, okay, vad vill du vi ha sån? Alltså, så bestämmer du själv, okej, okay, hur viktigt är det här? Ska du svära efter på det här? Ska du ignorera det? Eller vad ska du göra för att det här? Vi tar som vi kommande nu sänder mig. Får vi sänder vi kommande mig det här sms eller messenger eller vad det nu är? Och Bibeln är skriva vi har någon ändamål. Det här är en bådskap som vilte eller skulle fortäljas till henne ner höjmen. Hon blev inte skriva fyra stortlöjkar. Vi
hinvägen så är det här inte den viktigaste. Jag vill säga att det här är den viktigaste boskapen i Ötlenheim. Den boskapen som Bibeln innehåller. Och den det som hon vill förmedla. Jag menar, hvis det inte var för Bibeln så visste vi inte att Gud älskar oss. Hvis det ikke var for Bibelen, så visste vi ikke at Jesus døde av krossen. Jeg satt akkurat nå til oppfylging ved øynene og har møtt her på en, og vi gjør noen gang her, og så var vi kommet til kapittel 5, som handler om at lusta etter god, at lære seg at lusta etter god. Og så tar man om her, ja, men hva er den fremste maten som God leter sig eller kvätt och på kvann måta vill God först och främst tåsa vi och. Och så spurte jag vikommande och vikommande ja, så jag är en människa. Okej, så jag är en människa. Tog det är glä. Okej, kvann är det glä. Det är fyllt vid kärlega. Kvann är det fyllt vid kärlega. Så jag sätter en ordentlig skak. Ja, men Hvordan vet vi at alle disse tingene om vi ikke hørte Bibelen? Det er Bibelen som lærer oss om alle disse tingene. Det er her vi leser, og det er her som Gud viser seg for oss. Om vi ikke hørte Bibelen, så hadde vi ikke vite alle disse tingene. Så hadde vi ikke vite at tingene er at, jamen, at Gud vil bygge en større samkomme om alle høymen. At det er viktig å komme sammen i en kristen fellesskap. Akkurat som vi kommer sammen på tid og sort slukt ungdomsmøte i kveld. Nå stender det ikke på øyne at de skulle ha awake og skala bortene, men det stender at det er viktig at man kommer sammen som tryggvande, og man pruser seg gode sammen, og man blir sammen, og så videre, og så videre. Så alt dette her, det som vi gjør det til at vi har finnet Bibelen. Bibelen forteller oss om alle disse tingene. Men om vi ikke leser det, så kunne vi ikke vite alt. Og det tror jeg vi har brukt for at lese Bibelen. Det tror jeg at vi har brukt for at ånder kommer høyre om Bibelen, så de øyne kan høyre alt det som stender her på. Det er ordentlig, ordentlig viktig. Så allt det är forskjellige, om Guds kärlega, det är Jesus står ju för krossen och det som vi pratar och sagt, allt det är bara tog att vi har finnit Bibeln, att vi har finnit Guds ord. Så spurningen, kvärt ger Bibeln särliga framom ära böcker? Kvart är Bibeln så speciell eller näka särligt? Jag menar, Harry Potter, är det inte en god bok? Eller, jag har lyst att få sådana böcker, jag vet inte hur det är röjda. Men alltså, nekvar kända böcker, är det inte en god bok? Får babbla sig av kristendom, biblina, alltså, come on, läs något annat. Läs, alltså, eller, jag menar, skolaböcker, är det inte akkurat det samma? Alltså, det är en bok, jag menar, det är en permon, det är en back, så jag har en synder i mitteln här. Alltså, men, hur är Bibeln näka särligt? Eller, kvart ger Bibeln särligt framom era böcker? Så tycker jag snäckte vill jag vidare. Okej. Jag ska berätta dig om hur jag är så särlig. Ta ständer och 17 Timoteus är bra, jag tror 16, så ständer det sådär snar. Och från vers 16 säger jag. Här ständer öll skriften och öll skriften tar vi här vurs till gamla testamentet, men öll skriften som vi har i det till ett han fullfogar Bibeln, som vi gör när hon heter öll Bibeln. Öll skriften, eller Bibeln, hon är inblåst av gode og nyttelig til lærdom, til samføring, til rattløying, til oppfostran og rattvise, så Guds menneske kan være fullkomme først fyre å gjøre alt godt versk.
Så det som stender her, det at all skriften innblåst av gode. God er akkurat som viser noen andre. Blåst liv i skriftene. Jeg skal vise deg et annet døme her som God tåser om dette. Ta vidt lese i 1. Mosebok, kapittel 8. Jag ska läsa här bara. God säger, vere ljus och ljus vär. Så säger God, vattnet under himlen ska sauna sig samman av ögon och stäge så att torrlände kommer undan. Och så vär. Så säger God, ljus skulle vara himmelkvällen till att skilja det från något. Det skulle vara till tecken och så vidare så vidare. Och så vär. För att ett kände ödlig sig tror i tecken. Och som låter väl ett. God säger. Han tog sig det ut. Och så blev det. Läser vi så nästa kapitel i första Mosebok och vers 1 så ständer det att han för att skapa människorna, alltså Adam och Eva. God Herren myndade människa ur molderna och hjörna, jag hade vet det här bort. God Herren myndade människa ur molderna och hjörna och blåste livsanda i nös hansara så att människa var levande sal. God blåste livsanda. Heter akkurat det samma året som God brukar ta i handskulde blåsa sitt liv i Guds år, och i Bibeln, och i det livande året. Han säger inte, och God säger, här manglar människor, och så blir människan. Nej, han myntar dig ur molderna och hjörna, och så blåste han sin livsanda. Och ja, till den större månen av människorna och resten av skapningen. Och annars som är skapa och på hända matan som människan är skapt. Till jag vid er och näka helt särligt för gott. Och på samma matan så är Bibeln inblåst av god. Till hans här livande ante. Och så kvätter hon görs till jo, hon är nyttlig, hon är gjord till lärdom. Att vi skulle lära. Lära om kvätt, lära om god. Lär om hur man har att leva. Lär om hur man uppför sig med de öre människan. Och så är det. Hon är givet oss till lärdom. Till att lära oss. Man lär sig. Man kan lära till timman. Man kan lära till elektriker. Man kan lära till lakna. Till lärare. Sjukhus. Allt möjligt. Bibeln är nyttlig till lärdom. Att vi kan lära. Och när vi hon ställer under ögstene till samföring. Samföring om kvätt. Jo, samföring om att det är som en ting som är rätt och det är som en ting som är skojf. Tar man lever efter Guds vilja så ger man inte bara kvart som helst. Bibeln är vid att ge oss några samföringar till att först människa är dyrabart för god. Att alla människor är älskade god. Att alla människor har en mening. Ta vänner och kon till några samföringar. Till östen till rättlöjning av oss och ta vi gärna några skövting så visar Bibeln att ja men bom bom det här är inte gott för det. Hon är nyttlig till rättlöjning östen. Och så ständer vi gärna till uppfostran och i rättvise att hon lär och kon att leva rätt. Och hur är hon allt det här forskjelliga? Jo, till tog att för att Guds människa kan vara fullkomme och först för att göra allt gott verk. Och för er är det Guds människa? Till du. Säger vi så i människa där till du.
Han mumlar. Till du, så lyssna att du kan vara först, du kan vara fullkomme och först fyra att göra allt gott verk. Så lyssna att vi kan vara här och leva och gott liv och göra god ting och ges ner hem. Till det som Guds år tåsar om. Som sagt, till det kända utkäntna så är det här akra lyka, det är bokstäver och så uttal och allt det här forskjelliga som alla era böcker. Men innehållet, det som ständigt skriva av här, det är inblåst av god. Det är den större mån. Det är ingen annan bok som är skriva och i hans sövne som kan säga det samma. Som heter här, att det är inblåst av god. Att det är Guds livande år. Det är det det är. Och tog är det vi kunde säga bäst ett år för att här och tog bröder allt. Det är Guds år, det är livande. Det är bröder omstör. Det är något som man kan stanta, det är något man kan täcka tillsyn, det är något man kan leva av. Något annat som Bibeln ger eller ger och det är att Bibeln hon ger andaligen mätt. Och man kan säga att vi tåsa om ett här ämne, ett tema är ögn till ögn. Så är Bibeln först och främst åkara ögn till ögn förhåll vid god. Det är genom Bibeln att vi lär god bättre att känna. Och det är vi henne i ögstnä att vi växa om allt det som står här på ett. Om lärdom, om samföring, om rättvise, uppfostrande rättvise och allt det där, rättlöjning och så vidare. Så lösnar kunde vi växa. Och i första Peters brevet, här skriver Peter till några tryggvande folk. Och så säger han så lösnar i kapitel 2 och vers 8. Han säger, Legend to you allan önskap, allt svik och hyckl, alla övund och allt bäktal och så framvis. Och så stända, nummer 2. Tröje ons och nyfödenböden efter henne oblanda och mjölk årsins för att tid av henne kunde växa till frälso så satt som tid av att smacka att Herren är gör. Så han tar sig först och främst om att troa. Troa efter kvörjon, efter henne oblanda och mjölk årsins, efter lärarna, efter tog som tar hade att skriva, efter Guds år. Kvi fyra att tid vi henne kunde växa till frälso. Alltså bliva mer och mer lik Jesus. Ta vid er och frälst, eller bliva frälst, så bliva vid som småböten, eller nyföringar runt andaliga tala. Och en nyföringar, om vi kommande ska växa och bliva väl fyra och allt det här, så har vi kommande bruk fyra att få mät, att få förslå, för att annars så stäcker man upp att växa. Och så spårningren, kvosse växa vid? Och hvordan växer man vann? Jo, man må inntäcka den mäten. Han är inte ens som man säger att jag åker för det så finns det flaskor att det var ordentliga lojtel. Han är inte ens som säger vid badnik. Flaskan, nu måste hon få det. Kör så väl. Han är inte ens som att han har badnik och hukte bara ett flask. Det här gör det snäga om hon. Nej, vi kommer att ha badnikkjåkon. Det här måste inntäcka hessa mjölkna. Det här måste dräckarna fyra att kunna växa. Och som kristen så växer vi av Guds år. Till så Guds år hever allt det som vi har bruk för att växa. Och i kvart så brukar Jesus östne mynter ur hesen här hojmen till att lösa för kället. Och i mån det som vi har bruk för, i mån det kan vi mynda där att läckors det bor och förespår vid ödla mövlen gåon. Så man säger ofta att tror jag alltså man ska ha kolhydrater, proteiner och fett och kolhydrater, kvätt i te. Det kan vara spaghetti eller äpplen.
proteiner, kjøt og fisk og ganske noen grønnsaker. Det kan være alt mulig. Etla okkur, ja, og så syndra fotti til røysten i forskjellen. Så, mine, hvis du kommer til å svare til bor, ja, men, du vekser ikke, etla, det gjør ikke godt for deg, for du ber at hekka av oss nere bor. Og det er det samme måte. Vi kunne ikke bare, som man sier, hitja. Vi må inntekka Guds år. Vi må være nesten, må jeg sagt, som en kikk. Vi må bare ete og ete og ete, og skal kikk med deg. Hon äter fettlöse så kör hon ner i bogen. Och tar bogen med fotlor så kör hon upp att ni och tittar på att lösa det mer och så fär den ner att. Och så ligger det så snära sin dörr. Och det så det snära Guds ord ska vara jag. Vi skulle intäcka det och vi skulle titta på det och vi skulle äta det och vi skulle inte koka det att det ska vara här. Okej? Okay? Inte täcka det alla vi. Ne? Så det är det viktigt. Så det snära växa vid som kristen. Vi att intäcka Guds år. Det är andalig föj. Och är man ungor och trunne, man är alltid bruk för Guds år. Men det är särskilt viktigt att man är ungor som tid är i hebbarn. Att intäcka Guds år. Och som jag säger, det är inte alltid att man skiljer det så väl jag väl. Då är det så rädda gott att man kan få ungran att hjälpa sig. Och då är det så otroligt gott att vi har uppfyllning som Björkfinner nämnde i hebbarn. Det här kan man lära sig ännu mer att skilja Guds år. Och ta sidan då samman vid ögonen som är lusens äldre, eller inte bara lusens äldre, men som är äldre än du. Och som vet vad det är att vara en kristen, som vet vad det är att gänga vid Jesus, och som vet vad det är att läsa i Bibeln. Och sådana kan man hjälpa kvarnören att växa. Något annat som är otroligt gott som Guds ord gör, det är att ge ett tryggv. Amen. Det är att ge ett tryggv. Och Roma brev 2:16 heter ur en sammanhang men heter lika som enden så stendet det så här så kommer ta tryggven av tog som prätiga verer och det som prätiga verer kommer vi åre Kristus här vi gör några om biblina till det här som kommer här på ett tryggv och hur har vi bruk för ett tryggv jo, först och främst är åkara tryggv baserat på åkara förhållande vid god är baserat på ett tryggv till djöknom biblina vi tryggva Tog som ständer i Bibeln att God är han som han säger han är. Att det som ständer skriver här på en vi tryggvar att det är rätt. Och mer vi läser i åren mer trygg kommer vi då att få. Trygg om allt möjligt. Om att Guds lyfter. Till att det är sådana Guds lyfter i Bibeln. Till senast, vi får annarskast ända om. Till senast så kan man säga att Bibeln är ein manualer fyre okkara lov. Det nekkar som var kvart en manualer i. Ongen. Kristina, han tar ikke hver hånden og slengt opp. Han tar ikke så ganske sånn tid. Ein manualer. Hvis du kjøper okkur ting, det kan være et sjønvarsp, eller det kan være en telefon, eller en telta, så øyelig ofte så fyller det Og en manualer, og en liten bok vi som viser, ja, men hvordan tenner jeg etter kjønverket, og hvordan innstiller kanalen her, eller hvordan, ja, det er ikke for mist etter kjønverket, hvordan gjør det ljøsere, eller det kan være alt mulig, hvordan får jeg internett jeg rikket etter kjønverket, hvordan får jeg YouTube, og alt mulig, hvordan får jeg til å rikke? Jo, du åpner manualen. Manualen säger att man hickar först stickaren i kontakterna. Tror jag att han gröna eller att han reja eller gossar var nu av sin knoppen ner. Så tändrar kärpen. Fär så innan med nu. Och så fyller du bara att höja på en skumma här framme. Här. Är det så? Inspjön för allt i kylterna. Det är slags inspjön allt. Först innan med nu. Och så tröste du att det här forskjellige tingene, och så rikket det. Så har du, om man är, hvis du inte har manualen, så kan det vara sin det rikt. Men manualen har hjälpt där. Till det samma, om du ska köpa en komodo, eller akshavart, och Ikea, tror jag allt är så funt. Så ständigt det akra hur man ska göra nu för Ikea. Både finns jag från Ikea nu och gör reklam för det. Ett Lego, när har byggt Lego när han då? Nej, ungen.
Jo. Och här såg jag det. Man har en box och så är det teckningar. Så visar som man säger steg för steg så byggs den upp. I halde det där skilt på en för att en manual är. Men det som jag ska säga vid hur Bibeln hon är som en manual för åkara liv. Och i henne för visar hon kvar vid hava bruk för. Hon visar hur vi har livet åkara liv. Och om vi fylltar manualen och ofta så läser vi inte alltid manualen. Men det hoppar över till. Vi har inte tog att läsa den manualen. Det är känner ska bara rycka. Och så hoppas man plöjta så. Det är tog man lejp forskjellt om i manualen. Och vi har inte tål till det. Men Bibeln, hon är som en manual för oss. Och hon ger oss välöjningarna till kvosset vi ska leva våra liv. Tog är det så rädda viktigt. Att man läser hända manual. Att man inte bara skippar eller som hoppar bara om. Nej, jag vill läsa allt Guds ord. Och att det kan vara sådana ting som är synd att ringa skilja. Men börja så läsa det som du skiljer. Börja läsa evangelien. Matteus säger att det är allt vi säger. Jag ber oss inte här på inte. Börja läsa och är det också som du skiljer genom vikna. Kom så nu lär kvalde och spyr omkring. Av ungdomslösningen här på en kvart och kvart är det här betyder att jag tar ger att det här är Matteus kapitel 20 och så kan du få hjälp vid ödlund tog. Så det är genom Guds år, genom biblina att vi får veta allt som vi tar bruk för om åkara kristna liv. Och det är också här vi får kraft, vi får styrke och det som vi tar bruk för. Så biblina är så otroliga, otroliga viktig. Och jag smärre ända låt som jag kan komma upp. Vi är sån här åren här på ur Josva kapitel 8. Här ständer sådär sån här. Hända lovbok. Och man kunde ju också sagt hända biblia. Må icke vujja ur monotunnen. Nej, du ska grunta av henne där och natt. Så du akta väl efter att göra efter ödlontuj som vi henne ständer skriva. Ta skal gengast her vel av ötlun lojuntunum og ta skal du hava framgångt. Hvordan er det ikke at det skal genga vel av lojuntunum? Jeg håper ötl ikke at det skal genga vel av lojuntunum. Det er det som vi der og atla til, at det skal genga vel. Det er en målstumauer, det er en fortjende som vil visle han i å ledje okkar av lojuntunum. Han har jo djevelen. Men det kan gänga väl. Och något som kan göra att våra liv gånger väl och gånger bättre det är att göra som det ständer i hemmet. Hända lovbok må inte vujtja ur munnen till honom. Nej, du ska grunta av henne där och något. Grunta, det är inte bara att läsa. Grunta, och nu kommer jag att läsa kunna, så är kikvna. Som teker in året gräset höjre den i rubogen. Höjer det uppåtne, njötrar av sin dörr, hoxar, nyrattne, livet. För Guds år, täcka det in och grunda av det. Man hoxar på det, man tittar upp på året. Men jag ska läsa alla böjbna sen. Du läser åkost och så hoxar du, åja, vad betyder det? Jag kanske ska spela Björkfinner, han kan ju alltid, det är Mosel, katt är Rosel. Okej, ja. Så tycker man och så grundar man i det. Och så blir det en parsta av ögonen. Du ska grunda av henne det och något så du aktar väl efter att göra efter ödlontuj som i hennes ständ att skriva. Efter ödlont, inte bara synder. Kan inte bara välja en parst och så inte handla parst. Men efter ödlontuj som i hennes ständ att skriva. Ta du gest här. Ta skal gengast her vel av ödlun lojen tøynum og ta skal du hava framkomt. At det er godt sted å si amen. Amen. Hvordan inntekker vi dår? Aller, aller sørst, så er liv. Vi har høyre det, akkurat som nå, skapet trygg. Vi har lese det, sjølver eller sjølv. At studere det, läser man det inte, men tar man in och
lukka som okej, okay, kaptur så kanske helt några bok vi synar av som förklarar kanske vad det betyder. Studera det. Vi har minnas det, lära det där åtta nät. Ordentligt, ordentligt gott att lära ut mina till då sex snäck till vi ska gå i söndagsskola. Jag kunde kalla det här lärde man öliga nät skrift och åtta nät. Och så är det sista som vi tar som nu att grunda det. Att du huxar om det. Du täckte vitt det här som du värst. Och så är Oin loin. Så Bibeln, hon är den viktigaste boken i tunn liv. Till att hon är ligelen till ditt personliga förhållande vid Gud. Jo, vid bia och bön. Nu var Paulen, kommer att ta oss en nästa lägerkvall om bön. Som östningar vakt och pastor. Men allt börjar vi att vi läsa Guds år. Så det är vi kunde komma och känna allt det här som han häver till oss. Var det akkur som var ringt att skilja eller akkur som det tog sig att bygga kvar må inte du vi här eller kan du skia sig inte mer om hatta kom så ta sig med dig här attarna eller här Sverige är älskar Sverige på spårningar så äntligen spyr Amen.